Ja, nu ska vi titta närmare på den här studion som jag har den här veckan. Vi byter ju studio varannan vecka och låter olika inredare få nästan fria händer i alla fall. Vi måste ju komma fram med kameror och annat. Stefan Bagge, välkommen hit. Du har varit här förut tillsammans med din bror Anders Bagge. Men det här är någonting som framförallt du brinner för. Ja. Och den här inredningen är så där som man ibland önskar att det såg ut hemma. Att det är ganska undanplockat och rent och snyggt. Men, och det här var egentligen anledningen till att du kom på många av dina hyllsystem, eller hur? Många år sedan då. 5-6 år tillbaka i tiden så var vi en ganska stor familj. Ja, hur många var ni? Vi var 6 personer på relativt liten yta. Mm. Och prylar överallt, kaos. Vad hände med dig då när det låg prylar jag överallt? Jag fick panik. Men du får panik. Jag är ju sån så att när jag går hemifrån på morgonen puttar jag till kuddarna sist jag gör. Det måste vara okej då. För lite, att du rör manus. Inuti själen? Eller? Nej, jag har så mycket på gång. Jag är skapande hela tiden, kreativ. Så är det ju ofta när man är kreativ. Ja. Mm. Och jag fick nog panik på alla saker. Alltså småbarn har ju grejer och det blir ett kaos. Och jag är inte kreativ i en sån miljö. Och så vill jag ha lite fint runt omkring mig. Så att jag tror att de här möblerna kommer av det kaoset. Mm. Det börjar någonstans processen. Vi ska titta, det är väldigt så där rent och raka linjer. Och, men framförallt så är det ju fiffiga lösningar. Jag ska bara visa det här soffbordet här. Ja. Så trycker man till lite och, ska vi se, och där åker ut en låda som man kan ha alla rum. Då har vi en liten fin förvaringslåda. Man kan förvara läsplattor och som där fjärrkontrollerna och annat. Som, allt som man inte vill ha fram. Nej, just det. Tanken i det här är ju mycket att det ska vara funktionellt, har jag förstått. Att det ska passa. Form och funktion där. Möblerna får inte vara överdådiga, utan de ska ju vara ganska enkla i sin form. Mm. Men de ska ha bra kvalitet och man kan visa sina vackra ting på de här möblerna. Mm. Så det är ju inte bara möbeln som ska vara vacker, utan har man någon fin blombas så ska det vara fint. Då. Ska du visa hur du leker med ljuset? Eller? För det är också ett sånt som är jättesvårt tycker jag. Belysning. Ja, vi har lite belysning i bokhyllan här, Stripe. Då. Och då är det så här att då har man lite fjärrkontroll. Så kan man släcka och tända och man kan dimra. Det ska jag inte göra här nu då. Men... Mm. Och det är klart, det är trevligt att man sätter sig ner i soffan att kunna slå på ljuset. Mm. Det är lite... Och det där går att använda till hela rummet? Ja, till hela rummet. Mm. Precis. Det är också så att de här olika hyllsystemen som vi såg på, det går att bygga som man vill. Flytta runt. Ja, det är så här, man kan ju starta från en sektion. Mm. Så kan man bygga på till oändlighet. Mm. Och sen så stoppar man in de här skåpen och hörtsarna i varfitt uppe fack. Mm. Så man får egentligen skapa sin egen möbel. Och så kan man ändra det? Ändra det efterhand. Mm. Ska vi titta lite grann på ett sånt hyllsystem här framme? Här har vi en ganska smal hylla, vilket ju kan vara användbart ibland. Eftersom man inte alltid har så mycket. Ska du ställa det där så ska vi se en ordentlig. Ja. Då ser vi de här lådhörtsarna, eller skåpmoduler som vi kallar dem, är då flyttbara. Nu har vi inte skruvat i dem här för att vi ska kunna visa. Så att från här kan man då förvara vilket uppefack som helst. Mm. Kan man sätta längst ner? Längst ner, likaså lådhörtsen här. Mm. Och har man då en låda som i det här fallet, då ska den i min tanke, den ska alltid ha följutdrag. Det vill säga att man måste kunna utnyttja lådan hela vägen ner. Mm. För går den halvvägs här, då blir det att då ska man ju in med handen. Ja. Så det är väldigt viktigt att det funkar. Det är väldigt vägen. Mycket sådana praktiska grejer som praktiska du har upptäckt saker, själv att du har saknat. Det måste funka liksom. Mm. Det är och trevligt och då kan man ju då... Oj, nu kommer det mycket. Ja, nu kommer de ut här hela tiden. Och då bygger man de här lådorna helt efter sina behov. Och så tycker jag att man har småbarn. Då kanske man vill ha förvarade saker som inte barnen ska komma åt lite högre upp. Mm. Så blir de större och då kan vi flytta ner. Utseendet. Här är också en sån där lösning. Ska vi titta? Det här är ett runt soffbord. Ett runt soffbord som väger så mycket som 70 kilo. Så det kan vi både flytta du och jag stå på. Ja. Jaha, just det. Det är tungt förstås. Här ligger de här som man ju inte heller vill ha framme. Konsolerna. I det här bordet, två lådor. Ett jättebra låda för barnen. De kan ha sina spelkonsoler. Mm. Så kan mamma och pappa ha sina läsplattor här borta. Trevligt. Mm. Jag känner igen med det här mycket. Jag går också bara som du och plockar och puffar kuddar och sådär. Och trycker in grejer i olika skåp. När gästerna kommer så slänger man ut sina glasunderlägg. Så då är man lite rädd om sitt bord samtidigt. Tycker jag är viktigt. Mm. Om man investerar stora pengar. Sen har jag ju provsuttit. Det är viktigt när man sitter i en tv-studio. Möblerna, det är ganska sådär. De är inga sådana pösiga som man slänger sig utan man sitter väldigt sådär upprätt. Vilket passar väldigt bra här. Man måste kunna sitta bra. Ja.
Det ska vara mjukt och skönt, men ändå att man får inte falla bak. Nej. Det är ju, tycker jag, viktigt. Du, och sen, vi kan väl titta och slänga en bild också på längst bort i hörnet där. Så är det ju också samma system där man kan bygga på precis som man vill. Och det jag tänkte på är att det här att man lägger bokhyllor som är snedställda sådär. Det där är ju tidskriftshyllor då. Mm. Det kan man också placera vilket uppefack som helst. Så att man bygger utseendet helt efter sin känsla liksom. Mm. Det är ju egentligen samma hylla fast en låg variant. Mm. Ja, kul och väldigt funktionellt. Och det tycker jag inte alltid går att förena. För ibland är det snyggt och så är det inte funktionellt. Nej, du är särskilt stolt över den här, förstår jag, din soffa. För den är... Ja, ny soffmodell. Jag har börjat rita soffor sedan ett tag tillbaka. Och den här kan man då få i vilka lägen man vill. Då. Och vi har oändliga antal av olika tyger också. Du är inte bara en sån som håller på kreativt med möbler, utan du har ju en historia precis som din bror Anders. Ja. Musik. Ja, precis. Hinner du med det också? Idag nästan ingenting. Nej, jag har en liten hemmastudio där jag sitter och skriver. För liksom. Du är låtskrivare. Jag är låtskrivare. Mm. Har du skrivit någonting som Anders har använt sig av? Ja, vi har gjort några skivor ihop. Det. Nu är det många år sedan, men vi har faktiskt arbetat ihop också. Men kreativitet kan ju ta sig alla möjliga uttryck. Ja, jag kommer ju tillbaka till musiken, men just nu är det ju det här som tar tid. Det tar dygnets alla timmar, kan man säga. Det är så. Ja, hur många är ni hemma nu då? Nu är vi tre stycken, så det är ganska lugnt. Nu känns det lugnt och alla grejer undan. Ja, absolut. Lagda i olika lådsystem. Det funkar bra. Vad bra. Det ska bli jätteroligt att få ha det här. Vi har också jättespännande mattor som man nu ser allt mer, som är gamla slitna mattor. Det här är jättefräckt. Mm, som är nyproducerat. Som verkligen ligger i tiden just nu. Mm. Stefan, det ska bli kul att få sitta här bland dina grejer i 14 dagar framåt. Tack ska du ha för att du kom hit. Tack så mycket.